I natten sprider små stjärnor ljus över jordens mörka rund. Men någon jag känner är trygg och varm och väntar på John Blund. I cirklar far en liten båt, ej större än din hand, ute på havet, fjärran ifrån land. Hala in det lilla seglet, tänd lanternan din, till drömmarnas trädgård vi sakta driver in. Drömmarnas trädgård. Iggle piggle, iggle onk. Nu ska vi fånga. En ninknock. Oj, oj, det är ninknocken. Fånga ninknocken. Vem där? Upsy Daisy. Hej, Upsy Daisy. Upsy Daisy, se ni där. Blåten Upsy finns det här. Blåten Daisy lika så. Ipsy Upsy Daisy då. Vad gör Upsy Daisy? Upsy Daisy? Oh, Upsy Daisy, ska du dansa för oss? Upsy Daisy! Upsy Daisy, Daisy do, Upsy Daisy den. Hon faller ner och reser sig och faller ner igen. Och reser sig och snurrar runt och hoppsan böjer ner. Och viftar arm och stampar fot och snurrar mer och mer. Upsy Daisy Daisy do, Upsy Daisy den. Upsy Daisy Daisy do, oh, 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 oh. Börja från början igen. Igen. Vilken dans idag, Upsy Daisy. Upsy Daisy. Daisy
Upsy Daisy, kommer du och dansa med? Får vi följa med dig? Vem där? Tomlibon! Hej, Tomlibon! Tomlibo, Tomlibo, vi knackar på. Tomlibo, Tomlibo, vi sitter så. Tomlibo, Tomlibo, näsan är här. Tomlibo, Tomlibo, så var det där. Tomliboer, Upsy Daisy har en dans idag. Upsy Daisy. Tänker du dansa med Tomliboerna? Upsy Daisy dansar med Tomliboerna. Vilken härlig dans, Upsy Daisy. Vilken härlig dans, Tomlibo. Upsy Daisy.
vilken dans idag, Upsy Daisy. Vem där? Pontipinerna. Jag trivs med pontipinerna, fast de är mycket små. Så satt de 10 stycken är, så styrs de knappt ändå. En pontipin, 2 pontipiner, 3 pontipiner, 4 pontipiner, 5 pontipiner, 6 pontipiner, 7 pontipiner, 8 pontipiner, 9 pontipiner, 10 pontipiner. Vem där? Upsy Daisy. Pontipiner, Upsy Daisy har en dans idag. Upsy Daisy, tänker du dansa med pontipinerna? Har man sett Upsy Daisy dansa med pontipinerna? Vilken härlig dans, Upsy Daisy. Vilken härlig dans, Pontipin. Vilken dans idag, Upsy Daisy. Pinky Ponken. Vem åker med Pinky Ponken? Iggle Piggle.
Hey, Eagle Piggle. Ja, jag heter Eagle Piggle. Eagle Piggle, Eagle Piggle, Eagle Piggle. Ja, jag heter Eagle Piggle. Eagle Piggle, Eagle Piggle, Eagle Piggle. Vad är det som låter, Upsy Daisy? Pinkie Pocken. Och titta! Det är Eagle Piggle. Upsy Daisy och Eagle Piggle. Upsy Daisy. Oh, wow! Upsy Daisy. Eagle Piggle. Upsy Daisy har en dansig dag idag. Har man sett Upsy Daisy dansar med Eagle Piggle? Vilken härlig dans, Upsy Daisy och Eagle Piggle. Upsy Daisy och Eagle Piggle är bästa vänner. Upsy Daisy Daisy Do och Upsy Daisy Den. Hon faller ner och reser sig och faller ner igen. Och reser sig och snurrar runt och hoppsan böjer ner. Och viftar arm och stampar fot och snurrar mer och mer. Upsy Daisy Daisy Do, Upsy Daisy Den. Upsy Daisy Daisy Do. Oh! Vilken dans idag, Upsy Daisy. Vad lustigt. Upsy Daisy.
Tittifererna har sjungit sin sång. Det är läggdags, Upsy Daisy. En saga. En gång i drömmarnas trädgård. Dansade Upsy Daisy. Hon dansade med tomteboerna. Hon dansade med de pyttesmå pontipinerna. Och hon dansade med Igelpigel. Vilken härlig dans, Upsy Daisy. Upsy Daisy älskar att dansa. God natt, Upsy Daisy. Upsy Daisy. Daisy du. Daisy du. Upsy Daisy. God natt. Tomteboer. Godnatt, pontipiner. Godnatt, makapaka. Godnatt, haur. Godnatt, ninkinonk. Och godnatt, pinkipong. Godnatt, allihop. Vänta lite. Det är någon som inte gått till sängs. Vem har inte gått till sängs? Igelpigel har inte gått till sängs. Ingen fara, Igelpigel. Det är dags nu.